Ska det komma ett inlägg? Ja då, och läget för Hedlund! Och en jätteräddning utav John Alvåge! Ja, det händer ingenting på nästan 20 minuter och precis i slutsekunderna så dyker jättemöjligheten upp. Claesson som sätter ner bollen och det är de här korta små djupledslöpningarna som har gett ett par chanser. Och den här är ju förstklassig, men det är också Alvåges fotparad. Oj, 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 vilken bra målvaktsräddning. Längst ut på tån lyckas han styra undan den där. Ja.